lite bättre benplats på det här stället. Här är ju faktiskt 2-3-2. Här är 2-3-2. Och där bak är 3-4-3. Ja, får vi se vad vi ska äta idag. Lite vin och gin och lite måltid och lite film på det. Tittar vi på Amundsen. Så då var det dags för lite lunch. Ser jag dig? Eller hur? Ja, det här blir bra. Nu har vi pausat våra filmer. Ja, jag tittar på Elton John. Jag har Amundsen. Ah, riktigt jävla bra film. Än så länge. Vart är timmen alltså? Det går ganska fort idag. Om man säger, om man skulle göra 500 knop på sjön. Det var häftigt. Ja, då kollar vi fortfarande på filmen. Kollar vi på filmen med våra läsglasögon, eller dina läsglasögon i alla fall. Ja, det gör vi. Nu har vi sett Amundsen, Aquaman och Elton John. Elton John, ja. Nu tittar jag på Britt-Marie här. Ja, nu tittar hon på Britt-Marie här. Det låter jättekul, den film. Ja, det är bra. Men vi fortsätter. Nu har vi 2 timmar och 40 minuter till. Så jag tror jag kör en film jag med. Hej, hej. Jaha, då blir det film. Så vi ser vad vi tar för någonting. Då väljer vi Home. Fel. Vi kör Movies. Stjärnmarkerade. Och så har jag gjort en liten lista här. Jag tror faktiskt jag är lite sugen på Aladdin. Start over. Resume. Kör vi lite Disney då. Och lite Aladdin. Det blir väldigt trevligt. Så äta lite igen. Eller hur, älskling? Ja. Lite rödvin nu. Klockan är 4:50 svensk tid. Ingen aning om det här, men det blir bra. Just nu flyger vi över Quebec. Påslaget, men nu blir det film istället. Det är ju rätt så regnigt idag tyvärr, så vi ser tyvärr inte så mycket när vi landar, men fy fan vad stor hamn, ja. Shit alltså. IKEA. Ja, precis, IKEA också.
gigantiskt. Landar vi på New York. Nu så är det touchdown. Poof. Satt den. Den applåder hela företaget. Flygplanet är det. Ja, jag ser lite av Manhattan här borta. Over and out.